Skriv av texterna i din skrivbok. Ali har ont i magen. Han har tid hos doktorn. Han har tid den 6 september klockan 9:30. Doktorn arbetar i Husby. Ahmed har tid hos frisören på tisdag nästa vecka. Han ska klippa håret. Han har tid klockan 16:00, klockan 4. Frisören arbetar i Dalby. Halima har ont i en tand. Hon har tid hos tandläkaren den 20 november klockan 15:00, klockan 3. Tandläkaren arbetar i Gråbo. Farah har tid på Migrationsverket den 3 april klockan 11:00. Hon har en intervju där.